årets ledare inom parasporten. Daniel Ellerman, bordtennis. Daniel fortsätter att visa att Sverige är en nation att räkna med internationellt inom parabordtennisen. Med konstant höga placeringar i internationella tävlingar under året kröns hans ledarskap av flera EM- och VM-medaljer. Det vittnar tydligt om hans förmåga att genom sin kompetens och rutin leda paralandslaget framåt i den absoluta världstoppen. Mikael Lindgren, cykel. Mikael fick cyklisterna i landslaget att prestera på topp och bärga 5 medaljer från VM. 2 guld, 2 silver och 1 brons. Det är fler VM-medaljer än svenska team någonsin lyckats vinna förut. Ett resultat av hårt, medvetet och långsiktigt rekryteringsarbete som kombinerats med elitutveckling. Marianne Koltesoja, längdskidåkning. Marianne är en idéspruta och kämpe för att utveckla längdskidåkningen för alla. Under året har hon visat ett brinnande intresse för att starta och utveckla paraskidåkningen i Älvsbyn, länet och landet. Med energi leder och inspirerar hon aktiva och skapar möjligheter för dem att utvecklas både som idrottare och människor.